Jag heter Isabelle Persson och arbetar på Länsstyrelsen med området mäns våld mot kvinnor. I det ingår hedersrelaterat våld och förtryck. Vi samordnar ett resursteam mot hedersrelaterat våld och förtryck. Det resursteamet ska kunna vara konsulter i enskilda ärenden, men ska också kunna föreläsa för andra för att fler ska få kunskap om hedersrelaterat våld och förtryck. Vi ska arbeta för att de som är utsatta får det skydd och det stöd de behöver. Och mitt namn är Tanja Ekegren och jag jobbar också på Länsstyrelsen med området mäns våld mot kvinnor. Min främsta arbetsuppgift är att utveckla det förebyggande arbetet i länet, och det är självklart att de här frågorna kring hedersrelaterat våld och förtryck ingår i det arbetet. Jag heter Veronica Eriksson. Jag arbetar som ärendehandledare i hot- och våldsteamet som tillhör familjevåldsenheten i Karlstad kommun. Och jag är med i resursteam Heder för att jag tycker det är viktigt att sprida kunskap kring hedersrelaterat våld och förtryck, både inom den egna verksamheten men också i övriga förvaltningen och i länet. Och jag heter Tina Amgick, jobbar som socialsekreterare inom hot- och våldsteamet, också tillhörande familjevåldsenheten. Jag är med som gäst ibland, är medbjuden vid gästföreläsningar och är med för att få ökad kunskap inom hedersfrågan, kunna använda mig i arbetet med våldsutsatta. Anna Mellring heter jag. Jag är samordnare på Barnahus Värmland. Jag är också medlem i resursteam Heder. Vi hjälper till och handleder socialtjänsten främst i svåra frågor som hedersproblematik när det kommer in orosanmälningar. Och jag heter Katrin Kvarnström och är den andra samordnaren på Barnahus Värmland. Eftersom vi handleder i ärenden där man också misstänker brott mot barn, så är också hedersfrågor aktuellt i det syftet i vårt jobb. Vi har också en egen möjlighet att ta kompetens från teamet, alla medlemmar vi träffar där, och lära oss mer och mer och utvecklas i frågorna, men också kunna sen fortsätta sprida ut dem i länet eftersom vi har kontakt med alla våra samverkansparter i Barnahus område, inom regionen, rättsväsendet och alla kommuner. Hej, mitt namn är Sara Emsevik. Jag jobbar som skolkurator på en 4-9-skola i Grums kommun som heter Jättestenskolan. Jag sitter med i resursteam Heder sedan 2014 då jag jobbar som projektledare för Det handlar om kärlek. De här frågorna är superviktiga att prata om, och det ska man göra både med barn, föräldrar och kollegor. Och jag heter Lina Östman och jag jobbar på barn- och ungdomsförvaltningen i Karlstad kommun. Jag sitter med i resursteam Heder för att hålla den här frågan vid liv och ha kunskap kring den när det gäller hedersrelaterat våld och förtryck i skolan och hur vi jobbar med det med elever, barn och kollegor. Hej, jag heter Annika Edelin, jag är polis, jag är utredare. Jag finns på enheten brott i nära relation i Karlstad. Jag utreder den här typen av brott som handlar om heder. Jag är med i det här nätverket för heder för att få kontakter med andra inom socialtjänst och annat. För att ha nytta av det i mitt jobb, samtidigt som de ska lära känna mig, eftersom det är jag som utreder den här typen av brott.